Okej tjejer, vad ska ni göra idag? Snorkellektion. Varför det? Jag ska lära mig. Fröken Kärul ska lära sig att snorkla, för vi ska till Hawaii. Woho! Vad ska Evelina? Hon ska i resväskan. Yay! Då kör vi. Ja, kör, jag fixar det här. Jävlar. Men se till så att det inte läcker in i ögonen, för det är fan inte nice. Vad har din näsan gör? Men du får ju inte andas in i näsan. Gulletus. Alltså det här sitter så jävla hårt i mina ögon. Jag kan inte andas in sådär. Det är så fan. Andas lugnt liksom. Försök andas lugnt. Så du inte liksom blir så här. Här kommer Laura. Ser du några fiskar, Laura? Så jävla nice! Såg du några fiskar? Ja, för fan. Jag såg Nemo. Woo! Det går bra, Fridolf. Jag får inte! Frida, sticker min röv upp när jag snorklar. Hör du det? För, alltså, det är lugnt om jag gör det, för du ska ändå ligga på ytan och götta. Och götta. Enna. Jag försöker hålla den igång. Ja, kolla om min rumpa, sitter du? Ja. Simon in i madrassen. Var min röv uppe? Va? Ja, men det är nog rätt att jag tycker lite, det är lätt. Jag ska dammsuga så att jag inte biter den ut. Som jag satt i liten. Awesome! Det funkar ju. Men alltså...